Jajamensan, och här står jag i Tungestads trädgårdspark. Och det är just det som Tungesta är känt för. Sin trädgårdsnäring. Och att Tungesta är hembygd till författaren Ivar Lo Johansson. Och nu dessutom hembygd till dagens vinnare. Nu kör vi! Nu ska jag överraska vinnaren Eiron. Med hjälp sa jag hennes man Rio. Och han har ingen aning om att han också är en vinnare. Eira och Rio. Ja. Här sitter ni och har det mysigt. Man gör er sällskap. Ja. Det ser också trevligt ut. Vad skulle du vilja göra för lite extra pengar? Jag har ingen aning. Ingen aning? Nej. Om du verkligen, verkligen bara fick önska dig någonting. Det kan vara vad som helst. Då ska jag åka någonstans. Har du mer än någon eller åker du själv? Ska vi ta oss efter hur långt ni kommer? 100 000 kronor. Oj då. Och en 100 000 till. 100 000. Stort grattis, Eira, till 300 000 kronor. Jag tackar så mycket. Men Eira, du är också lotter hos oss. 200 000 kronor, Eira, tillsammans. Han är en 500 000. Åh, oh, herregud. Det är en massa drömmar man har haft, och nu kan man förverkliga en del av dem i alla fall. Overkligt på något vis, men det är så välkommet. Hej Lars! Hej! Hur är läget? Jo, det är bara bra. Fantastiskt. Ska vi ta oss efter hur mycket du har vunnit? Varsågod. Wow. 100 000 kronor. Där ja. Wow. Grattis Lars. Det här kommer jag en bra bit på. Ja, precis. Stort grattis. Tackar. Hej då. Ha en bra dag. Detsamma. Hej. Senare Alf. Vill du göra med sällskap här ute? Kom ut du också, lillemor. Mm. Och vad skulle du vilja göra för lite extra pengar? Ja, en flakmoppe. Ja, jag håller på. Jag håller på med mopeder och så har jag ju amerikanare jag håller på med. Oh wow, var ska du dra? Oj, oj. Räcker till en flakmoppe. Ja, det gör det. Ja, lillemor, du är också en vinnare. Grattis! 100, då har jag råd med en flakmopp också. Ja. Ja. Hörrni, stort grattis! Ja, det var tack. Så kul att träffa er. Mm. Puss och kram! Ja. Hej då! Hej, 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 hej! Ja, man var lite varm i kroppen. 100 000 är mycket pengar. Det var svårt att hålla tyst om det här sen i torsdags. Ja, så har du vet om det här sen torsdags? Ja. Det är jag i alla fall.